The broadcast is now starting. All attendees are in listen-only mode. Så, hej allihopa! Varmt välkomna till det fjärde webbinariet i en serie på 5 med Peter Sjölund. Många som har anmält sig, det är jätteroligt. Så verkligen välkomna. Så, det här webbinariet heter Så jobbar du med triangulering och det är Peter Sjölund som är föreläsare. Och ni kan läsa här vad Peter gör och vad han har gjort. Och, jag vill passa på också att säga ett jättestort grattis till den enorma insatsen som du har gjort, Peter, i samband med dubbelmordet i Linköping. Verkligen ett helt fantastiskt jobb. Och det är då första gången i Europa som DNA-släktforskning har löst ett mordfall. Så stort grattis till det. Så vill jag vill även säga att tack för att du har tagit dig tid att föreläsa här idag. För jag förstår att du är väldigt upptagen i dessa dagar. Verkligen, verkligen fantastiskt. Vi har prisutdelning idag också. Första pris är ett komplett abonnemang i 1 år. Och andra pris är ett komplett abonnemang i 6 månader. Och ni kan läsa här på bilden vad det här abonnemanget innebär. Och ska vi se här. Så vill jag säga också att ställ gärna frågor. Om ni ser så står det i boxen till höger en liten ruta med questions. Om ni klickar på den så kan ni skriva frågorna där så ser vi dem under webbinariet och sen så läser vi upp de vi hinner i slutet. Jag tror att det är så. Jag lämnar över ordet till dig här, Peter. Varsågod. Tackar, tackar. Ska vi se om jag kan få igång min skärm också här. Här ska vi se. Sådär, byter vi till den. Då ska det funka. Så, jättekul att se att det är så många som är med idag. Och som Daphna sa så har det ju varit lite hektiskt men väldigt spännande de senaste veckorna för min del. Och kan jag säga att när jag har lyckats lösa detta 16 år gamla dubbelmord i Linköping så har jag använt mig av triangulering. Därför känns det ju jätteroligt att kunna prata om triangulering just idag. Det är verkligen ett aktuellt ämne och det är så kraftfullt om man förstår sig på det här. Så det jag tänkte vi ska gå igenom idag, det är ett antal saker. Vi ska prata förstås om, jag menar, vad är tanken bakom triangulering? Hur funkar med triangulering? Triangulering kan man använda i många sammanhang och ska vi se hur man använder det i DNA-sammanhang. Vi ska titta på DNA-segment. Ni har säkert hört mig prata om DNA-segment ofta. Inte minst de här webbinarierna. Men nu ska vi titta på dem på djupet. För det är, man måste förstå att ett DNA-segment är inte bara ett DNA-segment. Vi kommer till det. Vi ska försöka få er att tänka i trianglar. Och vad jag menar med det kommer ni upptäcka. Och sen ska vi se rent praktiskt. Jag menar, hur hittar du trianguleringsfunktionen på MyHeritage? Det finns 2 ingångar som vi ska gå igenom. Och sen ska jag visa ett praktikfall tänkte jag. Hur man rent praktiskt kan ha nytta av detta. Och slutligen ska vi bara nämna detta med befolkningssegment som kan ställa till det lite grann. Så vi kör, tycker jag. Och fråga 1 är, vad är triangulering? Ja, i DNA-sammanhang så kan man sammanfatta det så här. Det handlar om att genom att jämföra DNA hos 3 eller flera personer så kan man ta reda på hur 2 personer är släkt. Och dessutom få reda på varifrån det här gemensamma DNA kommer. Så att det här är en viktig princip. Att ska du veta exakt hur 2 personer är släkt med hjälp av DNA. Då måste du faktiskt jämföra minst 3 personer. Annars kan det vara slumpmässigt att du hittar en koppling i släktträden. Ni kanske har varit ute och promenerat någon gång. Kanske varit uppe på något berg. Och stött på såna här. Det finns ungefär 12 000 trianglar.
inhuggna i olika berg och stenar runt om i Sverige. Och tittar man på gamla kartor så kan man se att det finns några trianglar utritade runt om i hela Sverige. Och det här är ett jättestort system av trianglar. De ser ut så här. Det var så här som Lantmäteriet mätte in Sverige under 1900-talet. Man satte ett antal punkter runt om i landet. Och sen så mätte man i trianglar från de här till de andra. Då kunde man mäta vinklar för att räkna ut hur långt det var mellan olika punkter. Det här har ju ingenting med DNA att göra, men det är samma tanke bakom. Att för att kunna räkna ut saker och se hur saker hänger ihop så är det väldigt bra att jobba med trianglar. I det här fallet så kunde Lantmäteriet mäta om ja, det är så här långt mellan de här två trianglarna. Och så kunde man mäta vinkeln till andra såna här triangelpunkter på olika berg. Och då behövde man inte mäta till de bergen, man kunde bara räkna ut hur långt det var till dem. Så det här är samma grundprincip. Att man genom att känna till en sak och titta från olika håll så kan man faktiskt räkna ut någonting annat. Och vad är det vi triangulerar när det handlar om DNA då? Och släktforskning? Jo, det handlar om att man triangulerar DNA-segment. DNA-segment är jätteviktigt att jobba med om man verkligen ska veta exakt hur man är släkt och kunna bevisa hur man är släkt. Och de här DNA-segmenten har ni säkert sett de flesta av er. Man ser då när man tittar på en matchning. Längst ner på den sida som dyker upp så ser man den här kromosomläsaren. Där man ser dina 22 kromosomer. Eller rättare sagt 22 kromosompar som det egentligen är. Och så är det gråa, det är ditt delade bitarna. Det är där den andra personen som du jämför med har samma DNA som du. Och nu ska vi kika lite på de här DNA-segmenten. Vad som egentligen ligger bakom. Och att det kan finnas lite fallgropar här. Vi ska kolla på dem på djupet. I princip är det så här. Att man tittar på din DNA-kod. Och så kollar man på matchningens DNA-kod. Och så sitter, men då börjar MyHeritage datorer att räkna på detta och se om man hittar något som är lika någonstans. Och här ser ni att här har vi ett antal DNA-bokstäver i koden som är lika i en följd. Vi ser till vänster har vi några slumpmässigt lika, men är det en längre följd av lika bokstäver så här, ja, men då kallar man det att ni har ett matchande DNA-segment. Men längre än så kanske många av er inte har tänkt. Nu ska vi gå in och titta lite grann på att det är inte riktigt så enkelt som det kan se ut. Vi ska verkligen gå in och kika noggrant på det här med DNA-segmentet. Hur det tillkommer och vad det kan betyda. Det kan ju låta enkelt att jämföra en DNA-kod med en annan. Och det hade varit enkelt om det hade varit så att det var bara en DNA-kod med en annan. Problemet är att när du jämför med en annan person så ser du bara ett streck för dina kromosomer. Men i själva verket är det så att du har två kromosomer i varje kromosompar. Alla de här strecken man ser i kromosomläsaren, det är egentligen en kromosom från mamma och en från pappa. Och din matchning har ju precis också likadant. En kromosom från mamma och en från pappa i sitt kromosompar. Och det här ställer till det, för DNA-analysen kan inte se skillnad på vilken kromosom som är pappas och mammas. Utan när den börjar läsa av det här så kommer det att bli huller om buller. Det vill säga att den läser av de två bokstäver som finns på varje position. Men den vet inte vilken bokstav som är från pappa och vem som är från mamma. Så ni ser här till exempel, om vi börjar längst upp till vänster så här läste den av TC. Ja, det läste den pappa först och så mamma sen. Sen var det GG, det var det lika, inga problem. Och så var det AT, ja det läste den mamma först och pappa sen. Så det här är ingen ordning alls, utan den läser bara av längs hela DNA och kan inte skilja på vad som är vad. Det här gör att när man ska leta matchning sen, eller datorerna letar en matchning, så tittar den på varje sånt här bokstavspar i taget. Och så ser den, finns det något som är lika av de här två bokstäverna? Och den vet fortfarande inte vad som är pappa och mamma. Så då kommer den att hitta, som ni ser här, ett antal gröna, det vill säga som är lika. På några ställen ser jag att det är lika både på första och andra bokstaven. Och det den söker efter, det datorerna söker efter, det är en längre sträcka som jag nämnde tidigare, som är lika. Och här ser ni att från det här AT här borta så är det faktiskt lika hela vägen bort till ACT längst bort till höger där.
Och det här är alltså ett matchande DNA-segment som datorerna hittar. Nu ska vi kolla på hur kan det här se ut egentligen. Vi vet fortfarande inte vad som är mammas och pappas. Det här DNA-segmentet kan se ut så här. Här ser du att alla de här matchande bokstäverna finns på din mammas kromosom, kromosomparet. Medan din matchning har de här matchande bokstäverna på sin pappas kromosom, kromosomparet. Och sen ser ni också att det finns några slumpmässiga på den andra kromosomen. Men här är det tydligt att här matchar du via din mamma och via matchningens pappa. Men det kan också se ut så här. Att den här långa sträckan av matchande DNA-bokstäver finns på din pappas kromosom, kromosomparet. Och till exempel matchningens pappa. Så här matchar du inte via din mamma utan du matchar via din pappa istället. Det har du ingen aning om för du ser bara det här rosa strecket som visar att det finns ett matchande DNA-segment. Det kan även se ut så här. Här matchar ni faktiskt inte alls. Utan slumpen har gjort att någon av bokstäverna på varje ställe matchar någon av bokstäverna hos den andra. Fast det inte är på varken pappas eller mammas sida. Utan det här är en slumpmässig matchning. Så DNA-segment kan faktiskt vara slumpmässiga. Och då har det lite grann med storleken att göra. DNA-segment under 12, där finns det en liten risk att det faktiskt kan vara slumpen som gör att det ser lika ut. Men framförallt ska det se upp med DNA-segment som är 7 och mindre. Om det är 7 centimorgan och mindre, då är det faktiskt så att då börjar det bli minst lika många som är falska DNA-segment som äkta. Så som ni ser så är det inte så enkelt att jämföra. Det är inte bara en kod jämfört med en annan. Och det innebär att ett DNA-segment som du ser i din kromosomläsare, det kan alltså vara som längst upp. Det är en slump. Det är inte alls ett släktsegment. Det kan vara på din pappas sida och det kan vara på din mammas sida. Och hur ska du kunna veta vad som är vad om inte ens de här kraftfulla datorerna hos MyHeritage kan räkna ut vad som är vad? Jo, med triangulering. Där kommer styrkan i triangulering in och då ska vi titta på hur du ska tänka i trianglar när du tänker DNA-segment. När du tittar i din kromosomläsare så ser det ut så här. Varje kromosompar blir bara ett streck och du ser var du matchar den andra personen. Men du kan ju också jämföra i kromosomläsaren flera personer samtidigt. Vi ska kika på hur man gör om en liten stund. Här till exempel så har vi lagt till en jämförelse mellan dig och Eva Nilsson och dig och Leif Berglund. Och då ser du att nu är det 2 streck på varje kromosom och den första är din matchning med Eva och den andra din matchning med Leif. Och här är det så att när du jämför 2 personer på det här sättet, då kan det se ut så här. Att både person 1 och person 2 verkar ju matcha på samma ställe. Och det ser jättebra ut. Men då är ju problemet att det här är alltså din pappas och mammas kromosomer ihoplagda. De ligger ovanpå varann, så du kan inte se skillnad på dem. Så om du hade kunnat se både din pappas och mammas kromosomer på en gång, då hade det kanske sett ut så här. Då hade du sett att du matchar person 1 på din mammas kromosom och person 2 på din pappas kromosom. Men det ser du alltså inte. Du ser bara det här. Då kan man använda triangulering för att kolla om det verkligen är på samma kromosom eller inte. Och förr i världen fick man göra det här manuellt. Det var ganska bökigt. Man fick kontakta de andra matchningarna. Fick be dem att titta i sina kromosomläsare och så vidare. Men här finns det en superbra funktion där MyHeritage kollar detta åt dig. Och ser det ut så här, då ligger det inte på samma kromosom. Men ser det ut så här, du får en liten grå ruta runt de här DNA-bitarna. Då vet man att här har MyHeritage kollat att det är faktiskt samma DNA hos er alla 3. Då ser det likadant ut från din sida och från när person 1 tittar i sin kromosomläsare och när person 2 tittar i sin kromosomläsare. Så då vet du att det här är samma DNA. Du vet fortfarande inte om det är på pappas eller mammas sida. Men du vet att allting är på samma sida. Vi ska kika lite grann sen på hur du kan klura ut vilket som är vilket. Och när du hittar såna här DNA-segment som är triangulerade, som får såna här rutor, då vet du en sak. Och det är att det här DNA har ni alla 3. Du och person 1 och person 2. Det har ni ärvt från gemensam ana. Så att triangulerade DNA-segment, de kommer från en gemensam ana någonstans i historien.
Och då är det dags att börja tänka trianglar. Här har du alltså tre personer. Du har dig själv, du har person 1 och person 2. Ni har alla en gemensam ana någonstans. Okej, okay. Var kommer då detta DNA ifrån? Nu börjar det bli släktforskning av det hela. Då måste du in och titta i antavlorna. I släktträden. Och jämför du nu släktträden för de här tre personerna. Så vet du att ni alla tre, ni har ett DNA-segment som kommer från en gemensam ana någonstans i historien. Det innebär att någonstans ska du hitta en gemensam ana. Eller rätt sagt ett gemensamt anpar blir det från början. För vi vet inte om det kommer från mannen eller kvinnan från början. Men i de här tre släktträden, de ska alltså gå ihop någonstans i historien. De behöver inte gå ihop i samma generation. Ni ser att den här mannen och kvinnan längst ner, där går det ihop i generationer, blir det 1, 2, 3, 4. Medan det går ihop med den här kvinnan längst upp till höger, där får vi gå en generation till bakåt i historien. Men den gemensamma anan, eller anparet för de alla tre, det är de här mannen och kvinnan i mitten där. Så att det är det som är vitsen med triangulering. Att om du direkt hoppar in i två släktträd och kollar, ja, då kan du hitta en koppling. Men det behöver inte vara rätt. Det kan ju vara fel släktforskat. Det kan vara finns en annan pappa än du trodde någonstans från släktträd. Men har du gjort så här att du först hittar triangulerade DNA-segment och sen tittar i tre släktträd och de går ihop i en gemensamt ana någonstans, då är det väldigt, väldigt mycket säkrare att det faktiskt är därifrån som DNA kommer. För två personer kan lätt hitta en gemensam ana om en slump, eller fast det är fel. Men tre personer som har gemensamt DNA på samma ställe och har en gemensam ana i alla tre släktträden, då har man väldigt hög säkerhet. Så att om vi sammanfattar, så handlar det här om att hitta de här triangulerade DNA-segmenten. Och där får du ju hjälp av kromosomläsaren i MyHeritage. Vi ska kika mer på hur man gör. Och då gäller det att hitta minst två personer plus dig själv. Det får gärna vara fler. Och när du har hittat de här DNA-segmenten, då gäller det att gå in i släktträden för de här personerna och hitta den gemensamma anan. Eller egentligen då, det gemensamma anparet där ni alla härstammar från. Och hittar du det, då vet du varifrån du har ärvt det här DNA-segmentet. Eller ja, var ni alla har ärvt det ifrån. Så det här är ett sätt att faktiskt bevisa att ni är släkt på det här sättet. Jag kollar på ett praktikfall om en liten stund. Men först, hur hittar du den här trianguleringsfunktionen då? Ja, det finns två vägar. Man kan gå in dels via gemensamma matchningar, som funktionen heter. Och man kan också gå direkt via kromosomläsaren. Ta gemensamma matchningar så är det så att när du har din matchningslista, så kan du ju granska din DNA-matchning. Du kan klicka på granska DNA-matchning. Så kommer du in och får fram bland annat en lista på gemensamma DNA-matchningar. Och här jämför jag mig med Anna Andersson där uppe. Och så ser vi listan under mellan namn. Det är personer som matchar både mig och Anna. Och det här har vi gått igenom i ett annat webbinarium. Så kika gärna på det. Hur man kan ha nytta av det här. Men här till höger har vi det som är viktigt i det här sammanhanget. Det är att det dyker upp små knappar här borta. När det finns något DNA-segment som är triangulerat. Och då kan jag klicka på den knappen. Till exempel, hur ser det ut nu? Jag och Anna Andersson och... vad är det för namn där då? Kanske inte samma namn. Men jag klickar på den här knapparna. Och då får jag fram mig och Anna Andersson, och så får jag fram mig och Anna Persson. Och då ser ni här att den första kromosomsträcket i varje kromosompar, där visas min matchning med Anna. Och det andra, där visas min matchning med också Anna, men Anna Persson den här gången. Och på kromosom 4 ser ni, där finns det en sån här grå ruta. Så där finns det ett DNA-segment som är triangulerat. Där är det samma DNA hos mig, hos Anna Andersson och Anna Persson. Så det är ett bra sätt att gå in att titta på enskilda personers triangulering. Jag brukar göra så här. När jag är inne här så vill man ju titta både på Olle Hansson här och på Katarina Larsson och på Anders Svensson. Klickar jag på den här knappen längst upp vid Olle Hansson, ja, då byts det till ett nytt fönster. Det blir en ny sida i webbläsaren. Då måste jag hoppa tillbaka sen, när det är ganska knöligt. Så ett tips för er som har
är van att högerklicka. Högerklicka på den här knappen och öppna en ny flik i webbläsaren. Då kan ni få upp alla de här samtidigt. Så slipper ni hålla på att hoppa fram och tillbaka så mycket. Det var hur man hittar till funktionen via gemensamma matchningar. Man kan också gå in via DNA-verktygen som ni har på första DNA-sidan. Klickar ni på verktyg så kommer ni fram till en sida där det finns kromosomläsare, autogruppering och annat. Och då går ni till kromosomläsaren. Och här kan man då lägga till upp till 7 personer samtidigt att jämföra med. Ni får upp en lista på era DNA-matchningar. Och ni kan också söka där efter en viss matchning. Och här till exempel då vill jag lägga till Eva Nilsson här borta. Då klickar jag på Eva Nilsson. Då läggs hon till i listan där uppe. Jag kanske också vill jämföra med Leif Berglund. Då klickar jag på honom. Så läggs han till där uppe. Och upp till 7 stycken går alltså att ha samtidigt. Och sen klickar jag på jämför här borta. Då läser den upp alla DNA-segment för dig och de här personerna. Och här ser ni att det är ganska många ställen där de faktiskt triangulerar. Där det är samma DNA som du delar med Eva Nilsson som du delar med Leif Berglund. Och är det de här triangulerade DNA-segmenten, som jag nämnde tidigare, då vet du att det här är DNA som ni alla tre har ärvt från en gemensam ana. Och den kommer alltså då från antingen din pappas eller mammas sida. Du har fortfarande inte en aning om vilken. Men det kan du lösa. Vi tittar på det. Här så triangulerar de här. Du vet att det kommer från en gemensam ana. Du vet också att det ligger på samma kromosom i ditt kromosompar. Mammas eller pappas. Du matchar alltså Gunvor Sjöberg och Olof Nordlund via samma förälder. Om det ser ut så här. Att det ligger DNA-segment på samma ställe. Du matchar Gunvor Sjöberg på ungefär samma ställe som du matchar Olof Nordlund. Men det är inte någon triangulering. Det blir alltså ingen sån här grå ruta. Vad kan du tänka sig för nytta av det då? Jo, det är också en jätteviktig information. För om det inte triangulerar fast det är på samma ställe, då matchar du en av de här personerna på din pappas kromosom och den andra på din mammas kromosom. Det där är jätteviktigt, framförallt om man söker någon okänd far eller okänd morfar eller någonting sånt. Eller en dubbelmördare. För då kan man faktiskt se att det här är personer som matchar på den ena förälderns sida och den andra på den andra förälderns sida. Och är det nu så att till exempel du vet att Gunvor är din syssling på mammas sida. Ja, vad betyder det för Olofs matchning? Om Gunvor matchar på min mammas sida och Olof bevisligen inte matchar på samma kromosom. Ja, då har jag en släkt på min pappas sida. Så att ha ett antal kända släktingar, gärna kusiner, tremänningar, sysslingar, är jättebra. För då kan du använda dem för att avgöra vilken kromosom som andra personer matchar dig på. Triangulerar det, ja då är det samma kromosom. Triangulerar det inte, ja då är det den andra förälderns kromosom. När du ligger till så här många personer för jämförelse, då kan jag som sagt ha upp till 7 stycken. Då kan det bli så här. Att du lägger till 4 personer. Och så blir det ingen triangulering. Häpp. Det är ju konstigt. Alltså vänta nu. Vi har ju faktiskt bara 2 föräldrar. Och därmed också åtminstone biologiska föräldrar. Och så har vi därmed 2 stycken kromosomer i varje kromosompar. Hur kan det inte triangulera? Borde inte åtminstone några av de här vara på samma kromosom? Jo, det är de säkert. Men för att det ska visas en sån här grå fyrkant att alla triangulerar så måste verkligen alla triangulera. Så här måste du gå in och lägga till och ta bort tills du får bort den som inte triangulerar. Det finns en knapp då som heter lägg till eller ta bort DNA-matchning. Då kan du laborera lite grann och prova att ta bort någon av de här. Om vi i det här fallet tar bort den som är 2 här, den här orangea på rad 2. Då får du en trianguleringsmarkering. Och det var helt enkelt så att den orangea, den triangulerade inte med de andra. Och då får du ingen markering alls. Utan det gäller att bara ha de som triangulerar för att det ska synas. Viktigt att tänka på. Man kan bli lite förvirrad annars.
Okej, ska vi kolla på ett praktikfall? Det här med triangulering är ju otroligt kraftfullt om man har lärt sig detta. Och inte minst så är det kraftfullt eller nästan faktiskt helt nödvändigt om man forskar i en del områden i världen där alla är släkt med alla. En så kallad endogami och det är en massa anförluster. Det gör ju att DNA är väldigt blandat upp, eller ska jag säga, det är som en enda röra av DNA som alla är släkt med alla. Och då ser det egentligen ut så här, det är släktskap kors och tvärs och hit och dit. Vilket gör att det är väldigt svårt att klura ut med hjälp av DNA hur folk är släkt. Då är det jätteviktigt att triangulera. Här är ett exempel från Skellefteå. Där jag har jobbat med ett fall och Skellefteå är ju erkänt jättesvårt eftersom alla är extremt mycket släkt med varann. Det gäller inte bara Skellefteå, det gäller norra Bohuslän, det gäller Gotland, det gäller sydöstra Blekinge. Ja, ganska många ställen där man inte har rört sig så mycket. Men då är det viktigt att försöka jobba med DNA-segmenten på sådana ställen. Och inte bara titta på hur mycket DNA man har lika, för där har alla jättemycket lika. Det säger ingenting egentligen. Så i det här fallet så hittade jag ett intressant segment på kromosom 7 som ni ser här. Stora, fina segment och de triangulerar dessutom. Så det var att ge sig in i släktträden på de här personerna och jämföra. Nu var ju en amerikan som inte hade något släktträd, men det gick att klura ut ändå vem man var. Så kan man gå in via olika släktträd på nätet och försöka hitta hur han härstammar från Sverige. Så här kan jag se att två av de här personerna som triangulerar på kromosom 7. Deras släktträd gick ihop i början på 1800-talet i Kusmark utanför Skellefteå. Och den tredje personen som ni såg där som hade triangulerat segment gick ihop en generation tidigare. Tillsammans med några andra. När jag började titta på andra matchningar så visade att ganska många faktiskt härstammar från samma ställe. Och har jag nu tre stycken personer som har triangulerat DNA, då vet jag att det DNA kommer från en gemensam ANA för alla tre. Och eftersom jag då hittade gemensam ANA, och bara en faktiskt, hos de alla tre, så vet jag att det här är som DNA måste komma. Och ni ser att det är ganska mycket, siffrorna längst ner visar hur mycket matchning det är. Första siffran är hur mycket DNA man totalt delar och den andra är det största DNA-segmentet. Så i det här fallet så kan man dessutom känna sig ganska säker på att matchningen eller släktskapet med den här personen som jag utgick ifrån, den bör finnas där från Olof Persson i Kusmark. Den skulle kunna finnas en generation längre bak där hos Per Persson Östlund i Östanbäck. Men då är matchningarna lägre på den sidan hos de som matchar där. Så att sannolikheten var ganska stor att det faktiskt var ett släktskap via Olof Persson Östlund. Vilket senare visade sig stämma dessutom. Jag hittade fler segment där i det här Skellefteå-röran. Bland annat här. Några exempel på hur det ser ut. Kromosom 15, de personerna följde jag bakåt i sina släktträd. Och det visade sig att de och några till gick ihop i Jakob Nilsson och Marta Olofsdotter i byn Falmark. Så här hade jag ett antal DNA-matchningar som faktiskt hade små DNA-segment som triangulerade. Här var jag lite nyfiken så jag gick vidare och tittade, finns det andra matchningar som också har den här släktgrenen i sitt släktträd? Och det kan man lugnt säga. Så här många matchningar lyckas jag få ihop under Jakob Nilsson och Marta Olofsdotter. Och ni ser siffrorna här nere. Det är ganska intressant. Om man kan man kartlägga så här många matchningar och se hur de hänger ihop faktiskt släktmässigt, så är det intressant att titta på matchningssiffrorna där nere. Och man kan lära sig ganska mycket av det. Även om det är svårt just i Skellefteå, där alla är släkt med alla. Men där kan man göra vilken del av landet som helst. Så det visar, tycker jag, hur viktigt det är att faktiskt jobba med triangulering och DNA-segment. Det är enda sättet att försöka knyta ihop saker i sina områden där alla är släkt med alla. Och är det då så att du har någon som är okänd, en okänd pappa eller en okänd morfar, och det ser ut så här, att massvis av DNA-matchningar och ett antal triangulerade segment går ihop i Jakob Nilsson och Marta Olofsdotter. Ja,
då vet du också att DNA för den här okända personen kommer därifrån. Och då måste den personen också finnas bland barnbarns, barnbarns, barnen någonstans. Slutligen, när man håller på att titta på DNA-segment och triangulerar, så kan det vara så att man stöter på något som kallas befolkningssegment. Jag fick en fråga här faktiskt strax innan som jag inte kan passa på att svara på. Och det är en person som har en okänd far, har inga nära matchningar, men hittar ändå ett antal avlägsna matchningar som triangulerar. Men det är väldigt små, det är små segment och kanske 10-15 centimorgan. Men frågan är, betyder det att även om det är små segment och de triangulerar, har de alla en gemensam ana? Och svaret är ja, men du kommer aldrig hitta den förmodligen. Förutfrågan här också, kan det vara befolkningssegment trots att det är ända upp till 30-35 centimorgan? Ja, det kan det vara. Befolkningssegment är oftast väldigt små. Jag kan kika på var en strax. Men det kan det vara. De kan vara upp till 30-35 i sällsynta fall. Och sen är frågan, även befolkningssegment har väl en gemensam ana, även om det ligger mycket långt tillbaka. Precis så är det. Så att det kan se ut så här. Om du jämför i din kromosomläsare ett antal personer och hittar många som matchar på samma ställe och dessutom triangulerar, så kan det vara så här. Här på kromosom 6 så finns det en massa människor som triangulerar på ett litet segment där. Och det är faktiskt så att i det här fallet så är det, jag tror det var 67 personer som triangulerar på exakt samma segment. Och är det så många personer, då handlar det inte om ett släktsegment, utan det handlar om ett befolkningssegment. Om jättemånga personer matchar och triangulerar på samma ställe, ja, då är det inte släkt. Då är det befolkning. Och i det här fallet, titta på namnen. Nu har jag i och för sig fejkat dem lite grann. Men det ser oftast ut så här. De här befolkningssegmenten har ofta många finska namn i sig. Det innebär att det här är någonting som har uppstått i Finland för kanske 1000-2000 år sedan. Och sen har det ärvts vidare till alla, nästan alla som bor i Finland och vidare via skogsfinnar och annat till den svenska sidan. Det har visat sig nu att de här riktigt små segmenten, de kan alltså överleva flera tusen år. Framförallt i Finland, eftersom där hade man en väldigt, väldigt liten befolkning för 2500 år sedan ungefär. Det fanns inte många människor där. Och det innebär att väldigt många bär på samma DNA idag. Och då kommer de här segmenten i princip aldrig att försvinna. Så att, tänk på det. Det är jätteviktigt att hitta triangulerade segment, för de är superbra att jobba med. För att man vet att de kommer från gemensamma ana. Men ser det ut så här att det är jättemånga på samma ställe, äter ett befolkningssegment. Och där kommer du aldrig hitta någon gemensam ana. Kan dock vara intressant ändå om du hittar spännande befolkningssegment från någon del av världen. Men leta inte anan. Så för att sammanfatta alltihop så går det här ut på att du ska hitta de här triangulerade DNA-segmenten. Minst två stycken förutom dig själv. Och det gör du ju med trianguleringsfunktionen på MyHeritage ganska enkelt. Och sen försöker du hitta den gemensamma anan, för du vet att då ska det finnas en gemensam ana någonstans i de här olika släktträden. Och den gemensamma anan brukar man säga, men egentligen är det ett gemensamt anpar. Och hittar du den anan, det anparet, då vet du varifrån du är ärvt det DNA-segmentet och då vet du hur ni är släkt. Och tänk då på att om det är många som matchar på samma DNA-segment, då är det inte så att de är från samma ana i nutid, utan då är det ett befolkningssegment. Men det här är grundprincipen, det är principen för triangulering. Så testa, ta någon känd släkting som du har testat eller som du matchar på i MyHeritage. Och så går du in och tittar på om det finns trianguleringar med den. Om det är en kusin på din pappas sida till exempel. Kolla om det finns trianguleringar med andra människor. Då vet du att de också är släkt med dig på din pappas sida. Så labba runt lite med det här. Du kan lära dig riktigt mycket bara av att testa funktionen. Och med det så tackar jag för mig vad det gäller själva presentationen. Och hoppas det har kommit in några frågor. Ja, tack Peter. Jätteintressant. Jag tycker verkligen att ni ska gå in och testa. Och
Berätta gärna vad ni har hittat sen och vad ni har fått för nya insikter. Ni kan alltid kommentera eller skicka mejl eller till min inbox på MyHeritage Sverige. Nu ska vi se om jag kan... Skärm... Så, nu hoppas jag att ni ser min skärm. Så. Då har vi fått in en del frågor här. Eva frågar, om de personer man triangulerar med inte har mer än några få personer i sitt släktträd, är det vanligt pappersforskning som gäller då, eller finns det andra sätt? Frågar hon. Ja, det är en bra fråga, för det är ju tyvärr ofta så att många av dem man matchar har inget eller ett väldigt litet släktträd. Och då är det pappersforskning som gäller. Eller rättare sagt pappersforskning. Numera finns ju de här befolkningsregistren vart tionde år i Sverige. Och det finns ju de här registren från 1840-någonting fram till 1947. Så att man kan använda dem som ingångar för att söka. Man måste alltid, när man söker de här registren och hittar att det står att den här personen är medlem i den här familjen, klicka alltid in på originalkällan och läs så att det verkligen är rätt. För ibland så har den som har skrivit av haft lite bråttom. Så det är originalkällan som gäller. Så pappersforskning, ja. Men numera digitalt. Ja, precis. Man behöver kanske inte gå till gamla bibliotek och rota i verkliga papper som man gjorde förr i tiden. Nej, precis. Vi har ju sett, det var ju någon tävling här nyligen på att snabbt bygga ett släktträd, snabbt och rätt. Och det går ju alltså, det går på någon timme eller så, eller två timmar, så kan du bygga det ner till början på 1800-talet på de flesta människor om du inte stöter på jättestora problem. Ja, precis. Sen har vi en feedback här från Lars Åke. Tack för förra webbinariet. Jag har funnit släktskap med många fem- och sexmänningar. Det är ju jätteroligt. Ja, vad kul. Ja. Väldigt kul att få sån feedback också. Då har vi en fråga från, ska vi se här, Marie. Den är ganska lång. Grattis till dina fantastiska framgångar i Linköping-fallet. Jag har en match med 2,7 delat DNA. 8 bitar, där den största är 61,2 centimorgan. MyHeritage uppskattar släktskapet till syssling och sysslingbarn. Tror du att det är ett äkta nära släktskap? Du talade i din förra föreläsning om att det inte alltid är det, trots mycket delat DNA. Den här matchningen... nu tappade jag här. Denna matchning letar efter sin okände far. De triangulerade matchningarna har privata träd eller inga träd alls, mycket ofullständiga träd. Har du tips på hur vi kan hitta hans okände far? Vi har med gemensamma krafter letat i 2 år, men kommer inte närmare en lösning. Det här är kanske någonting som de ska ta privat med dig, Peter. Ja, det får jag gärna göra, för det krävs att titta lite noggrannare på. Men generellt kan man säga att det låter som en riktigt bra matchning. Och i och med att det största segmentet var 61 dessutom, så är det ju inte, det är inte många generationer bort. Men för att komma vidare så gäller det att hitta om det finns några av de här DNA-segmenten, framförallt på det här stora segmentet. Om det finns andra som triangulerar där. Och då kan du leta, och det blir mycket släktforskning, det gäller att försöka få fram deras släktträd och hitta var går de ihop någonstans. Då kan du också veta var den här personen med okänd pappa går ihop. Och då gäller det att leta bland alla ättlingar där för att försöka hitta några lämpliga kandidater som har födda vid rätt tid. Så det är mycket släktforskning ibland, för ibland så är det riktigt knöligt om folk inte har något släktet alls och heter ja, Anna Andersson. Ja, precis. Mycket jobb har ni framför er. Men som sagt,
Det går väl att kontakta dig direkt också om de behöver. Ja, men absolut. Mm. Jag kan nämna att det har ju, ja, dels det med polisens arbete, men överhuvudtaget är det ju många som söker hjälp. Så att jag har satt ihop ett DNA-team, så vi är nu med 6 personer som kan hjälpa till. Som, ja, dels står redo när polisen är redo att börja jobba, men framförallt nu kan hjälpa till när man söker okänd pappa eller okänd morfar och så. Så hör av er. Fantastiskt. Ja, hör av er till Peter. Nästa fråga. Hur framgår det att man har ärvt samma segment från både modern och fadern? Ja, just det. Alltså det kan ju vara lite lurigt. Om man har rötterna i sådana områden där alla är släkt med alla, så finns det ju alltid risken att du ärvt samma del av från både pappa och mamma. Och det är lite svårt att se så här rakt upp och ner i DNA-verktygen. Då behöver du gå in och titta i själva liksom DNA. Rådata, om man säger. Man kan ladda upp sig på GEDmatch. Där finns det en funktion som man kan trycka på för att se om dina föräldrar är släkt med varandra. Och då kan du se sådana områden där från båda. Jag tror att det är enklast, så slipper man gå in och leta DNA-bokstäver själv. Mm. Ja. Finns det någon nackdel att istället för kromosomläsaren använda rådatatabell under avancerat? Man kan ju jobba med, om man vill så kan man ladda ner alla sina delade segment, och jag brukar jobba med dem i Excel. Det är ju väldigt smidigt, man kan sortera och greja, men det är ju lite bökigt, det är inte lika visuellt. Fördelen är att du kan få fram alla personer samtidigt, så att du kan se om det är väldigt många som matchar på just samma ställe. Så att absolut, är man van att jobba i Excel eller andra kalkylprogram, så är det perfekt att ladda hem den där filen. Om man kan tänka sig att titta på lite siffror. Man kan också man kan ladda ner den här filen, och så kan man ladda upp den på DNA Painter om man har det, för den stödjer MyHeritage. Det är jättebra, då kan du faktiskt tanka in alla, eller åtminstone alla som har över en viss storlek på sina segment, och så får du upp dem i en bild på alla dina kromosomer. Det är också ett jättebra sätt att försöka börja bena ut de här. Ja, jättebra. Hur hanterar man fallet när man hittar fler än ett anpar vid trianguleringen? Det är lite lurigt, men har du flera som triangulerar, har du 3 stycken, så kan det naturligtvis visa sig att alla 3 har flera gemensamma anor. Och det måste ju då vara gemensamma anor för alla 3 för att det ska stämma ihop med DNA-trianguleringen. Men har du 4 personer till exempel som triangulerar, eller 5 personer, och jämför deras släktträd, då är det otroligt osannolikt att du skulle hitta en gemensam ana på ett vettigt avstånd bakåt i historien för alla 5. Så försök, har du fler som triangulerar, så är det alltid bättre. Ja, och så har vi feedback här från Anna-Karin. Nu snurrar det i huvudet, mycket att tänka på. Tack så jättemycket för bra information. Det är roligt. Ja, triangulering är lite... Det blir lätt att det snurrar i huvudet, men det är för så bra att det här webbinariet går att titta på om och om igen. Precis, det här webbinariet kommer att läggas upp om 1 eller 2 dagar, och då kan ni titta på det så mycket ni vill. Det är gratis. Då ska vi se. Min man har flera finska matchningar än svenska. Dock har den finska få CM, inget med finskt namn. Finns det, ursäkta, jag läser här. Inget med finsk namn finns i det manuella släktträdet. Börjar man titta på befolkningssegment? Det låter som ett typexempel på att det finns ett antal befolkningssegment. Och det räcker egentligen att din man har råkat ärva ett där befolkningssegment från Finland, så kan han vara släkt med tiotusentals personer i Finland. Så det gör att många av oss har en uppsjö med personer ifrån antingen Finland, eller också, i mitt fall har jag väldigt många från Västerbotten, fast jag knappt har en ana i Västerbotten. Men det räcker med att ärva ett befolkningssegment där man släkt med jättemånga. Så kika på det, titta på den här finska matchen och se i kromosomläsaren. Du kommer säkert upptäcka att väldigt många av dem har egentligen samma DNA-segment, något litet någonstans som alla har samma. Mm. En
till feedback här. Väldigt bra. Jag förstår nu mycket bättre hur det hänger ihop. Jag har nu 6 personer att läsa av, med alla med långa gemensamma segment. Det är jättekul att prata med er. Ja. Det låter som ett drömläge. Precis. Och sen frågar Ann här, var kan man se de gamla seminarierna? De ligger på Legacy. Det finns en länk här på sista bilden. Family Tree Webinar, det är Legacy. Och de finns också på utbildningscentret på MyHeritage. Jag kommer att göra ett inlägg på Facebook med alla länkar så att ni kan se precis. Men alla seminarier finns, eller webbinarier finns där. Och de ligger där och de är öppna för alla och de är gratis. Så att gå in och titta flera gånger om ni behöver. Gå tillbaka och titta på de gamla webbinarierna också. Då ska vi se här nästa fråga. Är det verkligen rimligt att tala om befolkningssegment på över 30 cm? Om det handlar om mycket avlägset släktskap med ett stort antal personer, borde segmenten inte kunna besvaras i så långa sekvenser, eller tänker jag fel? Ja, det är jätteintressant, för att man kan ju tänka att alltså 30 cm Morgan, det är ett ganska stort segment faktiskt. Och då borde det inte ha överlevt i 500 år eller 1000 år. Men det kan faktiskt göra det, i och med att om det finns hos väldigt många i en befolkning och man ärver det här både från pappa och mamma, så kan det vara så att även om det kapas av vad man så kallad överkorsning, när du ärver det från mamma, så fick du andra halvan från pappa. Och sen ärvs det vidare till dina barn. Så att det kan faktiskt överleva väldigt länge, längre än man tror. Framförallt på X-kromosomen om ni jobbar med dem, för där kan du överleva minst dubbelt så länge. Så att det ska vara intressant. Jag skulle någon gång vilja sätta upp en databas över kända befolkningssegment. Det vore superspännande att se både hur stora de kan vara och var de kommer ifrån. Så är det någon som känner för det, så får ni gärna höra av er, så kan vi kanske sätta igång en sån. Ja precis. Okej, det är många frågor här. Jag tror inte vi hinner med alla, men jag ska fortsätta. Jag har hittat att jag är släkt med min fru. 14 generationer på hennes och 16 på min sida. Det var lite roligt. Använde då regulering, utan vi byggde våra träd bakåt och fann varandra till slut. Nu vill jag bara verifiera detta med trianguleringen. Finns det bara lite adligt i släktträden, så blir det genast lite enklare. Ja, det där var ju en jättebra fråga faktiskt. För det är ju så att går man tillräckligt långt bak i de flesta av våra släktträd, så hittar man ju någon koppling. Man har ju räknat ut att går vi till tusen år tillbaka, då är alla personer i Europa, oavsett om du tar någon från Turkiet och Island, så är alla släkt på någon gren. Och det beror ju på att om vi går 1000 tillbaka, så har vi alla ungefär en halv miljard anor. Så många människor fanns det inte på jorden. Så att vi är alla släkt hyfsat nära, bara för kanske 1000 år sedan eller 2000 år sedan. Och det gör ju att jämför två släktträd, du kommer in på lite adel och annat, så kommer du säkert att hitta någon koppling någonstans. Men den behöver ju inte stämma. Det kan finnas många fel på vägen. Och framförallt går det inte att kolla med DNA, för det är alldeles för långt tillbaka. Även om du skulle råka hitta ett litet DNA-segment. Det dyker ibland upp sådana frågor ibland på de här Facebook-grupperna. Jag har hittat ett segment där nu på 9 cm Morgan, och jag har hittat en släkt 1547. Nu är det bevisat. Nej, det är det inte. Utan du kan inte kolla med hjälp av sånt här så kallat autosomalt DNA så långt tillbaka. Det finns så många felkällor på vägen. Och ett sådant litet segment kan dessutom vara helt slumpmässigt, eller ett befolkningssegment. Så att tyvärr går det inte att kolla med DNA att den här kopplingen du har hittat stämmer. Om det inte är på det raka fädernet eller raka mödernet. Men det är en annan sorts DNA. Ja, precis. Han brukar säga att autosomala DNA fungerar upp till 5-7 generationer. Det är väl en ganska bra uppskattning. Längre tillbaka så kan det ibland funka också, men då är det så otroligt uppblandat och slumpmässigt egentligen vilken som man råkar matcha. Så att man ska hålla sig de senaste. Från 1750 och framåt tycker jag att det är väldigt användbart. Då är nästa fråga i samband
också. Jag har min släkt i Småland och undrar hur många träffar som är normalt på ett segment innan det kan vara ett befolkningssegment, frågar Roger. Ja, det är en svår fråga. Det finns ju ingen liksom fast gräns, men jag skulle vilja säga att du kan matcha, beroende på var du kommer ifrån, men matchar du en 5-6 stycken, det är definitivt ingenting konstigt. Men börjar du matcha över 10 på samma segment, då skulle jag börja känna att det här är nog troligen ett befolkningssegment. Och är det över 20, då är det definitivt ett befolkningssegment. Även om det naturligtvis kan vara ett småländskt befolkningssegment. Men det innebär att det är väldigt gammalt. Du kommer inte att hitta en gemensam anor. Då är det Lisbeth som frågar. Lönar det sig att försöka leta efter en finsk okänd mormors far? Mina finska kusiner har 30 000 till 45 000 matchningar. Jag och min bror har 17 till 18 000 matchningar halvfinnar. Min svenska halvbror från Öland har knappt 6 000. Ja, jag skulle säga att där har vi nog passerat gränsen för vad som är möjligt flera gånger om. Tyvärr är det så. Är det så många generationer och dessutom i Finland så... Nej, det går inte, skulle jag säga. Eftersom även om det skulle dyka upp en hyfsat bra matchning som du inte kände igen i ditt släktträd, så kan det mycket väl vara så att ni är släkt på något helt annat sätt. Det kan finnas en annan pappa i den personens släktträd. Du kan ha en felaktig pappa i ditt släktträd. Det finns... Nej, det går tyvärr inte. Nej. Här har... Hur vet man i rådata vilka bokstäver som kommer från modern eller från fadern? Någon som frågade om det innan. Ja, men det jag visade här, det vet man tyvärr inte, utan de är huller om buller. Ibland är det pappas först och ibland är det mammas först, eftersom analysen inte kan se skillnad. Så därför är enda sättet att veta det är att triangulera. Det finns någon som frågar, finns det mycket befolkningssegment från baltiska länder? Jag har många etniskt därifrån. Jag antar att du menar etnicitetsuppskattningen. Alltså, ja. Etnicitetsuppskattningen har vi inte alls pratat om, men den är ju en ytterst osäker vetenskap. Så att där kan det, då är det 10% kan det lika gärna vara 40 eller kan lika gärna vara 0. Så att, häng inte upp det på dem. Oftast bara slumpmässig likhet. Men det finns en del, framförallt hos estlandssvenskarna, så ser vi ju en hel del sådana befolkningssegment förstås. Men jag tror även på Gotland så finns det en del. Det finns säkert ganska många, inte lika många som från finska sidan, men jag har stött på ett antal. Madeleine säger, så intressant. Tack Peter. Roligt. Om man hittar en ny far, farfar, morfar etc. Hur går man vidare? Jag vet inte exakt hur du menar. Men, Nej, jag vet inte hur du menar. Jag vet inte om du menar hur man ska kontakta dem. Eller, ja, vet inte. Du får gärna skriva till mig privat på MyHeritage Sverige om du går in. Eller om du går in på... Daphna Bossig på min Facebook, så kan du skriva till mig privat och förklara lite mer, så kan jag svara på det. När det gäller just med att kontakta, så det är alltid lite, kan vara lite lurigt. Och, ja, min erfarenhet, de pappor jag har hittat och de har blivit kontaktade sen av sin okända släkting, är att i 9 av 10 fall så går det bra. Då tycker de att det är bara roligt. Och jag kan berätta här, förra veckan var det en som ringde. Så, hej, jag heter det och det är ingen från Göteborg. Jaha. Ja, jag fick ett brev härifrån och så nämnde han ett namn. Okej, okay. Då hade jag nämligen hittat en okänd pappa till en kvinnas son. Mamman och sonen ville ha reda på en pappa var. Och var pappan död, men hans bror levde. Och nu hade de skickat brev till hans bror. Det var han som ringde nu. Och så tänkte jag, oj då, är han arg på mig nu? Men... Och sa att det var det roligaste han varit med om någonsin. Han var så synd att inte brodern levde, för han hade tyckt det var jättekul. Men han hade välkomnat dem in i familjen nu och träffas här framöver. Men det är fantastiskt. Vad rörd man blir när man hör sånt. Ja, så att har du hittat en ny, eller ny, hittat en pappa eller en morfar eller så vidare, så ta kontakt, skriv ett brev. Det är oftast bra.
Ja, jag håller med, men chansen att det går bra är större än att det inte, och då, hur som helst så har man i alla fall provat. Ja, men precis, då har jag egentligen inte något att förlora. Precis, om det var det du menade. Okej, nästa. Hej, jag har god koll på min mors sida, estlandssvenska, men dålig koll på min fars sida. Jag hittar en person som är släkt med min kusin, min fars systers son och mig med 36,5 centimorgan. Kan jag då ta för givet att det är släkt på min fars sida? Oj, jag vet inte om jag hängde med. Jag ska börja få det uppritat. Ja. 36,5 generellt är väldigt lite. Så det kan vara svårt att knyta till en viss del av släkten. Ja. Men om det finns... Återigen, är det så att det här 36,5 sitter på något segment som faktiskt är på samma ställe som din kända släkting på din fars sida. Och då är det ju bingo. Då vet du att det är på den sidan. Så förhoppningsvis hittar du en triangulering där. Okej. Beror inte ditt resonemang om befolkningssegment på hur många som har testats? Med många nära testade släktingar kan därför många ingå i en triangulering. Ja, inte de här små segmenten. De har visat sig att de är väldigt gamla och är spridda i en väldigt stor del av befolkningen. Så det är klart att om 100 000 i Finland har testat sig så kan det få fler matchningar än om 10 000 har testat sig. Men det är ändå så att ett befolkningssegment är så spritt så att du får massvisa matchningar ändå från det området om du råkar ärvt samma segment. Mm. Många frågor idag, vad kul. Ja. Det finns sånt mycket intresse. Mormors far är okänd. Har fått mängder av matchningar som alla kommer från en och samma familj. Men i familjen finns det söner. Med uteslutningsmetoden har jag kommit fram till att antingen är fadern eller en av sönerna min mormors far. Hur gör jag för att få klarhet i vem som är fadern? Mm, nu är vi tre generationer bak. Det är svårt. Alltså, pappor går att hitta, ska jag säga, 8 fall av 10. Två generationer bakåt, då är det mycket svårare. Då kanske vi hittar dem i 2 fall av 10. Och 3 generationer bakåt, då ska man ha en god portion tur. Det kan vara möjligt, men det är inte alltid så enkelt. I det här fallet, om man har en familj och en misstänkt, om det nu antingen är någon son eller pappan i familjen, så skulle jag ju försöka att närma mig andra ättlingar till dem så nära släkt som möjligt. Och dessutom, om det var mormors far, om mamma lever så är det ju allra bäst att testa henne eller någon av mammas syskon. Så nära källan som möjligt och så många testade som möjligt för att hitta triangulerade segment och bra DNA-matchningar. Nu ska vi se. Här är sista frågan, tror jag. Har äntligen fått min halvkusin till att topsa sig, 90 år. Hans farfar är min morfar och vår gemensamma släkting har en okänd far. Oj, nu, hans farfar är min morfar och vår gemensamma släkting har en okänd far. Okej. Om nu min halvkusin topsar sig, finns det då chans att hitta denna okände fader? Nu ska vi se. De hade gemensam morfar, alltså morfar och farfar var gemensam. Visst var det så? Ja, hans farfar är min morfar. Och vår gemensamma släkting har en okänd far. Just det. Ja, då är vi även där tillbaka 3 generationer. Fördelen här är att nu är vi 2 som härstammar från den här mannen. Så att, absolut, det är fullt möjligt. Men det beror ju dels på, dels ska man ha lite tur. Och sen får man räkna med att det är ganska mycket jobb. Sen beror det också framförallt på vilken del av landet det är. Är det så att den här morfadern, farfadern, hans mamma kom från samma ställe som övriga släkten, då blir det jättesvårt. Men är det så att de kom från olika delar av landet, ja, men då är det fullt möjligt. Mm. Så det handlar ju där också om att leta
jobba med gemensamma matchningar. Förhoppningsvis så är de inte så att alla är släkt med alla där, utan de gemensamma matchningarna bör ju komma från då det här morfadern eller farfaderns pappa eller mamma. Det är en bra början. Mm. Okej. Då får vi avsluta frågedelen här, men var jätteroligt att det var sånt stort intresse. Verkligen. Och vi ska se här. Ja, just det. Jag vill passa på bara att säga att vi har under juni månad, varje dag så är det en annan dokumentsamling som är gratis att söka på. Så passa på att utnyttja det. Om ni går in på i bloggen, på blogginlägget, så finns det en lista där och länkar. Så att man kan se vilken dokumentsamling som är gratis vilken dag. Så utnyttja gärna det. Och vi finns på Instagram nu. Om ni inte har sett det innan. Det är ganska nytt. Några veckor bara. Så följ oss gärna där. Vi har uppdateringar och nyheter. Och även tävlingar lite då och då. Vi har faktiskt en utlottning precis nu. Så att, har ni inte haft turen att vinna här. Så kanske ni har chansen att vinna där. Och vinnarna av kompletta abonnemanget. Första pris går till Senita Brandin. Och andra pris som är, det första priset är 1 år och det andra priset är 6 månaders kompletta abonnemang går till Jan Rikberg. Grattis! Och här är länken då. Om ni vill titta på det här webbinariet, det kommer att läggas upp om någon dag eller två, brukar inte ett par mer än 2 dagar. www.familytreewebinars.com. Och där ligger också de tidigare webbinarierna. Jag fick flera frågor om hur man kan se de tidigare webbinarierna. Så här ligger alla webbinarier uppe. Och alla är gratis och de kommer ligga där. Så det går bara att gå in och titta när ni vill. Och man kan se gärna webbinarierna flera gånger. Det kan behöva. Jag har en fråga till er som är med på idag. Och där vi ska ha ett webbinarie till, det 5:e här i juli. Ett litet sommarsemester webbinarium. Och min hjärna har tagit semester i det fallet. Så jag har inte faktiskt planerat vad det ska innehålla. För jag har gått igenom alla verktygen som finns i MyHeritage. Så att gärna förslag, synpunkter på frågor. Vad är det som skulle behövas läras mer om, så att säga? Som på något sätt har anknytning till DNA-verktygen eller så hos MyHeritage. Ställ dem gärna till Daphne så kan vi ta det nästa gång. Ja, jättebra. Precis. Det skulle vara jättebra att få lite feedback så att vi vet vad ni är intresserade av och vad nästa webbinarium ska handla om. Vad bra att du tog upp det, Peter. Nästa webbinarier som sagt kommer vara den 29 juli. Vi kommer meddela tid. Jag har inte tiden än, men håll er uppdaterade. Och som sagt, skriv gärna vad ni vill att det ska handla om. Och tack allihopa för att ni deltog. Jättekul och kul att det var så många. Jag ställde många frågor. Jätteroligt och tusen tack Peter för ett superintressant webbinarium och tack för att du tog dig tid. Tack igen. Busy times. Ja, exakt. Ja, men det är spännande tider. Tack alla som var med och jag önskar en skön sommar. Hoppas det fortsätter hålla i sig det goda vädret. Ja, precis. Ha en trevlig sommar allihopa och vi ses online och vi ses här om en månad igen. Bra. Hej då.